222. Vem har längst periodtid? Den som sitter och gungar eller den som står och gungar? Återigen, vi vet ju att periodtiden beror på längden av pendeln och tyngdaccelerationen. Och så ska det vara roten ur det där uttrycket. Så det är längden av gungan. Eller längden av pendeln. Men vad är det egentligen som är pendelns längd? Jo, i den här formen så utgår vi från att själva pendelmaterialet, det kan vara ett snöre eller det kan vara någon kedja eller någonting annat. Men den massan är försumbar i relation till den massa som pendlar, alltså i det här fallet personen som gungar. Eller någon annan liten massa som hänger i ett snöre. Tänk er själva att, låt säga att jag hänger en massa i änden på ett snöre, i den yttersta änden på ett snöre. Om jag sen fäster en liten tråd till, en liten snörtråd till under, av samma material, under den där massan. Det kommer inte påverka svängningstiden. Pendeln, teoretiskt, är ju längre, men massan, det är där massans tyngdpunkt sitter som är pendelns längd i relation till infästningen. Och det som händer när man står och gungar jämfört med när man sitter och gungar, det är att tyngdpunkten ändras. Man har något lägre tyngdpunkt när man sitter än när man står. Och därför så kommer periodtiden då att vara något längre för den person som sitter eftersom L är större. Så den som sitter i gungan, sitt lugnt i gungan. I gungan, där den som sitter i gungan har något längre pendellängd. L skriver jag bara här. Därmed också något större T. Något större pendeltid T.